Hello guys! Här är min skönhet. Harry! Den tappar en skruv. Det var den gröna där. Det var ganska lagom med bensin kvar. Det kan vara till den här tror jag. Den här. Ja det var det. Nej det var bara min tank som är på lossna. Men den sitter ju löst fast med. Ja jag tror den här bara legat där i fall. Den behöver vi inte. Nu drar vi. En T-Way X-Ray, en riktig jävla kinesmoppe med tvåtaktsmotor egentligen, men den var helt skuren och full med vatten. Så då tog farsan bara och köpte en Lifan fyrtaktsmotor på nätet. Men den ryker som en tvåtaktsmotor ändå. Men det är så den ska göra, tror jag. Men det är liksom gött att komma igång och motorvlogga ganska tidigt. Även fast min moppe inte är klar så är det rätt gött. Förresten, alla som är nya, checka min byggserie på min nya DT. Den kommer bli galen. Det är metrakit, 70cc och massa grejer. Så att den kommer bli riktigt galen faktiskt. Så att jag lägger länk i beskrivningen till spellistan. Eller om den är här uppe i hörnet typ. Här kommer brorsan. Den här har bara 4 växlar och går i typ så här 35. Men det är lugnt för hans moppe, han ska sälja den sen för 125, så den är liksom original. Så därför passar det ganska bra att den här också är jätteoriginal. Hej hej! Alla måste tänka att det är jätteskum när jag åker omkring och pratar med mig själv. Men ja. Race! Race på is! Nej. Han där är helt galen. Tänk att han ska ha 125 sen då. Han kommer helt galen nu igen. Så min brorsa han är 07. Han får köra. Han fyller 16 här i juni. Så då ska han försöka skaffa sig 125. Och jag hade också de tankarna när jag var 16, skulle fylla 16, men jag hade inte ekonomin för detta, så jag sket inte och körde vidare med moppen. Men jag hade bara haft min jävla rum där och tyckte att fan, det här duger, för ingen av mina polare hade under femma liksom. Men han har en polare som också kanske ska skaffa det, så då går det mer jämt gjort. Tja! Vart ska vi tycker du? Den här gashäng. Kör hitåt, okej. Okay. Mm.
jävla vad halt. Helvete vad halt det var. Det här är en så kallad skogsbombe. Min tank sitter löst. Alltså den här moppen, den hade fan klarat att åka fan i regnskogen. Yes. Really good. Jag tror jag hittat. Ja, där är skogsar typ på next level. Här är det också väldigt massa träd. Vad fan har hänt här? Han har varit lite sågat. Hur fan har vi oss förbi här? Kan vi åka under här tror jag. Eller upp där. Nu jävlar måste jag upp i backen också. Okej. Kör vi. Problems. En jävla hoppe. Thank you.
Vilken jävla maskin. Jajamän, ja, tack för att ni tittade. Och glöm inte att prenumerera. Jag vill nå upp till 1000 så att jag kan tjäna lite cashing. Ja, vad mer? Glöm inte att kolla Yamadete-projektet. Jobba på det just nu. Ja, vad mer? Inget socialt. Gilla också, det är bra. Tack och hej.